Om jag var en slåsas och utan en spänn, skulle du tycka att jag var knas och kalla mig för Ben? Om du var en tös och klass och din far var förmögen, om han sa att jag var klass, skulle hota mig på sin förhögen. We'll be right back.
La même. Thank you.